Emelie heter jag och jag arbetar som designer på Twist & Tango. Jag ska berätta lite om Fall Winter 2014 och vad vi har levererat till er på MQ. Temat för hösten på Twist & Tango heter Polished Punk. Det är ett feminint mode. Det är lyxiga material som mixas med mycket attityd. Vi har hämtat inspiration från punkens detaljer såsom nitar, silver i form av zippar. Mönsterbilder som blomma och randen är några av höstens absolut stora mönsterbilder. Ett av våra key item för hösten är givetvis också pälsen. Den här kommer snart till MQ. En otroligt fin fuskpäls och en av de måstena i höstens garderob. En annan otroligt viktig detalj den här säsongen, det är våran jumpsuit. Den har vi här borta. Otroligt fin med en trikånederdel och en satängöverdel. Perfekt för alla höstens fester. Här visar vi verkligen hur man mixar det blanka materialen med det matta och får den här härliga kontrasten. Twist & Tango är ju ett garderobstänk och vi gör allt ifrån byxor, blusar, ytterplagg och där har man köpt en helhet. Vilket gör också att det blir en otroligt lätt att ta till sig för kunden och olika matchningsmöjligheter. Ett annat jättefint sätt att klä sig är ju ett all-over-set. Det grafiska printet som man kan bära byxa med topp och även i separat. En annan otroligt viktigt plagg för hösten är ju vid den långa siluetten, den långa rocken. Tina coat med skinndetaljer i en ullbouclé. Hela den här långa smala siluetten tillsammans med sina smala byxor och high heels. Även blomman är ju en otroligt viktig mönsterbild för hösten och vi har ju både blus, klänning och accessoarer. Jättefin och hela det här höstblommetemat är ju jättestort in i polished punk-temat.